God jul allihopa och välkomna till min kanal. Så hade jag kunnat säga om jag var lite närmare jul, men det är fortfarande augusti. Men jag tror att ni förstår av titeln på den här videon och mina juliga julhälsningar att vi ska prata adventskalendrar. Och en del av er kommer skrika oh, yeah! Och andra kommer skrika oh my god, already? Och jag vill bara säga det att jag har öppnat adventskalendrar, jag vet inte, i 5 år, 6 år på min YouTube-kanal. Och det har gradvis exploderat och gradvis eskalerat de senaste åren. Förra året så öppnade jag över 120 adventskalendrar på min kanal. Det betyder köpa eller få i några fall adventskalendern, släpa hem den, återvinna alltså allt liksom skräp runt omkring, öppna, filma, vara glad, vara fixad, redigera och sedan lägga upp på YouTube, alltså 120 stycken inom en ungefär 3 månaders period. Och som ni förstår är det, haha, det är mycket jobb. Och de senaste åren så har hela den här grejen med adventskalendern verkligen eskalerat för mig. 1, för att det är så himla roligt, och 2, för att ni tycker att det är så himla roligt. Och det är just det här vi ska diskutera, vad som kommer att hända nu. För som ni antagligen har förstått, om ni var väldigt involverade förra året, så jag tänker inte sockra det överhuvudtaget eller liksom på något sätt spela ner det för vad det är, men det höll på att knäcka mig 2023 och därför så behövs det ske en ändring till 2024. Och det är där vi är nu, och det här kommer vara för mig, och många av er kommer tycka att det är jättefint, en ganska jobbig video att spela in. Så jag tänkte, jag ska försöka inte böla. Vi ska prata adventskalendrar. Och jag tänkte att jag skulle göra det samtidigt som jag sminkar mig. Och jag tänkte fokusera på ögonen. Så låt oss prata adventskalendrar 2024. Jag börjar med att slabba på lite ögonskuggsbas. Ni vet att det här är typ den enda jag använder, i alla fall dagligen. Och det här är Gloss Gods That Base. Den är länkad under alla mina YouTube videos. Och jag börjar jobba ut den här. Nej, men som ni kanske förstår så har arbetsmängden som adventskalendrarna har, alltså arbetsmängden som har kommit med mängden adventskalendrar som jag har öppnat, har ju verkligen liksom eskalerat. Förra året så jobbade jag 12-15 timmar om dygnet varje dag från 16 augusti-ish när första adventskalendern kom, tills egentligen 1 december. Och arbetsbördan för att öppna adventskalendrar, alltså jag förstår att konceptet i sig kanske är lite svårt att förstå hur mycket man behöver jobba. Men förutom alla saker som typ research, hålla koll, beställa, hämta paket, lämna återvinning, alla de här sakerna, så krävs själva videorna i sig flera timmars jobb. Även om ni vet, jag startar kameran, jag öppnar, vi fnissar, vi har kul, jag stoppar kameran. Och de videorna är i stort sett så, det krävs ganska lite redigering och så vidare, men det är en redigeringsbit. Och att exportera, att vänta, att göra thumbnails, att göra länkar, alla de här sakerna, tiden drar iväg, och den drar iväg jävligt snabbt. Och jag har alltid varit en jobbrotta, har alltid tyckt att det är väldigt roligt att vara en jobbrotta, men de senaste 2 åren, med verkligen fokus på 2023, så har adventskalenderperioden tagit mig egentligen till nu i sommar att återhämta mig ifrån. Det har alltså tagit mig, hade jag ingen större pensel här, jo, den här använder jag till concealer. Det har alltså tagit mig långt över halvåret, 8 månader typ, att återhämta mig och känna mig, nu ska vi redan börja gråta, känna mig som mig själv än. När jag säger att jag inte gör någonting annat än att jobba mellan första adventskalendern till sista kalendern, så menar jag att jag träffar inte en vän, jag åker inte på en fest, jag åker inte på några jobbresor eller några event eller någonting. Jag sitter hemma med min hund, som är den enda som får den uppmärksamhet han ska ha. Alla andra, min partner, mina vänner, min familj, ingen får den uppmärksamheten som de förtjänar eller vill ha. Så som ni förstår så måste vi ändra någonting, och jag ska berätta för er vad ändringarna kommer vara till 2024. Sminket som jag kommer använda mig idag, det här är bara get ready with me för att jag ska ha någonting att göra när jag pratar om det här, så ni bara slipper sitta och titta på mig när jag pratar. Jag tänkte använda min egen kollektion tillsammans med LH Cosmetics. Om ni också haft sommarlov precis som jag, så släppte jag i början av juli en kollektion tillsammans med mitt favoritsminkmärke LH Cosmetics. Det här är någonting vi har jobbat på i 2 år, det finns videor dedikerade till det här på kanalen och så, men om ni har missat det, och det är en ögonskuggskalender
årskuggspalett som heter 1993, året jag är född. Vi har en Duo Dimension som alltså heter Rouge Duo som heter Charming. Och vi har världens bästa läppstift som heter Carefree. Och jag tänker att jag ska använda dem idag för att slutgöra min lilla look. Och jag kan länka kollektionen här nedanför om ni fortfarande inte har köpt den. Den är mer eller mindre slut på Kix, men den finns fortfarande kvar på lokosmetics.com. Det är LO Cosmetics, är ju ett svenskt företag och är baserad i Stockholm, så de kommer skickas därifrån, det är inget konstigare än så. Och jag vill bara säga det också att kollektionen finns kvar så länge den finns kvar. Jag hoppas att den kommer finnas kvar någon månad till, men det är alltid svårt att avgöra. Så vill ni köpa någonting från kollektionen, då är det dags. Men nu hoppar vi in. Jag tänkte att jag skulle fokusera på de rosa och orangea. Vi har Kimchi, vi har Harley, vi har Skata och vi har 1993. Så ni vet ungefär vilka färger som jag håller på med. För att jag kanske tappar tråden lite när jag berättar om när jag berättar om adventskalendersäsongen i år. Den största skillnaden i år mot de tidigare åren är att jag kommer inte att öppna alla adventskalendrar som finns på marknaden. Det har eskalerat på ett sätt de senaste åren som jag helt enkelt inte kan hantera. Jag öppnade som sagt 120 kalendrar i år. Mitt mål, och det beror helt på i vilken intervall kalendrar kommer i, när de släpps, när de kommer till mig, när de... du vet vad ni önskar och så, men jag kommer öppna ungefär, och nu säger jag verkligen ungefär för att jag gör ju en liten testrun i år, hälften utav adventskalendrarna som jag öppnat tidigare år, cirka 50, det kanske blir 45, det kanske blir 65, det är omöjligt för mig att veta, för att valet kommer att ligga hos er. Jag kommer öppna alla de mest populära kalendrarna som vi alltid öppnar och som 100 eller tusentals personer brukar fråga om. Vi pratar Kaja, vi pratar Lyx, vi pratar Kix, vi pratar Lyko, vi pratar LH, vi pratar Glossgods, vi pratar mina favoriter, era favoriter, de mest efterfrågade, de mest populära. Och de kommer jag att öppna. Det betyder inte att jag inte vill att ni ska önska dem eller skriva till mig när ni vill se en kalender. När ni ser att ett företag släpper en kalender, tagga mig, skicka reelen till mig, skicka bilden till mig, be om det, skriv en kommentar. För i år så kommer kalendrar som är mest efterfrågade att prioriteras. Det betyder helt enkelt att om det är 50 stycken som skriver på gårdagens kalendervideo att åh, nu har Lumines adventskalender släpps, kan du snälla öppna den? Då kommer jag att öppna den. Och det här är inte en hård sanning för mig när det kommer till att jag inte ska öppna lika mycket adventskalendrar som tidigare, utan det handlar helt enkelt om att jag måste minska och ta bort det som ni genuint inte är intresserade av. Annars kommer jag, och det här låter dramatiskt men det är sanningen, jag kommer att gå i väggen och inte längre orka göra några videor. Alltså jag trodde aldrig att jag skulle säga att ett jobb som jag älskar så här mycket och tycker så mycket om skulle knäcka mig så himla mycket, men att vara, att jobba så mycket under så lång period, hur många gånger har jag tjatat om det nu, det är helt otroligt mycket jobb under en otroligt lång period. Och det är inte så, vill jag säga, att jag jobbar lite året runt, utan jag jobbar ganska mycket hela året om, och jag klarar helt enkelt inte av det längre. Jag har det inte i mig längre att göra så mycket, men jag älskar att öppna adventskalendrarna, så nu gör vi ett test. Så det jag egentligen behöver utav er är att ni är ännu mer högljudda än vad ni tror att ni behöver vara. Lämna kommentaren på flera videor, gilla en tumme upp, skicka ett DM, svara inte på DM:et för att jag inte hunnit öppna eller saker är helt galna eller jag ligger och gråter i en pöl. Okej. I won't be doing that. Då skriv på en annan video, skriv under en Instagram-bild, skriv vart du vill, när du vill, hur många gånger du vill. Allt engagemang på sociala medier är bra engagemang. Skriv hur många gånger du vill, hur mycket du vill. Den här vill jag se, den här vill jag se. Be en vän skriva, be mamma skriva, skriv från din pappas konto. Du vet att ni vill se saker. Om ni vill se kalendrar så kommer jag att öppna dem. Men utöver det så kommer jag fokusera på mest eftertraktade, mest tittade tidigare år, mest engagemang tidigare år, men också då som sagt ert engagemang. Så alla de sakerna kommer att spela någon roll. Och då tänker ni att ett ganska stort hopp ifrån 120 kalendrar till 50, det är jag med på.
Vet ni vad då lösningen på alla dessa 70 plus, för jag öppnar ju inte ens alla, jag brukar bryta ihop någon gång i november och bara det här går inte mer. Alltså kolla vad fina de här rosa är, men nu kör jag då lite utav den gula som heter 1993 på en stor fluffig längst upp. Det är då de här kommer till livet, ni gula alltså. Kolla bara, solnedgången. Nej men du vet, den sista avgörande grejen är att på måndagar klockan 19.00, den här tiden kan komma att ändras, men den initiala planen är att på måndagar klockan 19.00 hela hösten, från att kalendrarna börjar rulla in ordentligt, för i början kommer det vet en eller två, men så fort kalendrarna har börjat rulla ihop ordentligt så kommer vi tillsammans här på YouTube att livestreama. Jag kommer att öppna kalendrar. Alla de här kalendrarna som inte får plats i en egen dedikerad video, vi kommer sitta, kanske ta ett glas vin, kanske en kopp te. Ibland kommer jag vara i pyjamas, ibland kommer jag vara i full glam. Ibland kommer livesen bli 30 minuter, ibland kommer de bli 5,5 timmar. Tillsammans så kommer vi på måndagar hela hösten att öppna adventskalendrar, diskutera veckans adventskalendrar, ha roligt, vi kommer att ha tävlingar. Hela den här delen av det mitt jobb som jag älskar allra mest och som har blivit lidande sista året, för att jag helt enkelt inte, det har inte gått, det har inte funnits tid, det har inte funnits någon ångest, eller ångest har funnits plenty, men det har inte funnits någon tid eller liksom energi att hantera den ångesten gentemot mitt jobb, så kan jag säga att det här ser jag så mycket fram emot. Måndagar 19.00, livestreams här på YouTube. Jag kommer lägga upp rullande evenemang på YouTube där ni hela tiden kommer se när nästa är. Vi säger måndagar 19.00 preliminärt, det är det vi kör på. Finns det kalendrar? Jag har köpt kalendrar, jag har fått kalendrar. You name it, så kommer jag att öppna dem där. Vissa veckor kommer det bli 2 kalendrar, vissa veckor kommer det bli 15 kalendrar där. Det kommer vara kanske annat, det kanske kommer vara kläder, smycken, mat, chips, you name it. Det kommer vara betydligt mer där. Så vill ni se kalendrar i dem, livestreamarna, men känner att de behöver inte dedikerade videor och så vidare, jag kommer också spara de här livestreamsen så det kommer finnas möjlighet att se dem efteråt. Nu kommer jag ta skata här. Så man behöver inte sitta och titta live om man inte vill, även om det absolut är det roligaste såklart. Så kan jag säga att de kommer vara sparade, det kommer länkas, ni kan fortfarande handla på reklamlänkar för att få hela grejen emot. Och jag kommer absolut köpa adventskalendrar till de videorna. Men här är det också lite upp till alla de här företagen som jag förhoppningsvis tittar på den här videon och som också följer mig på sina privata konton och så vidare, att det skickas kalendrar till mig. Jag har spenderat närmare 100 000 i flera år på adventskalendrar och jag känner inte längre att jag får tillbaka den investeringen eller tanken på många av dessa kalendrar. Så vill ni verkligen se någon, se till företagen bara, hej Margareta, vill, hon borde verkligen öppna det här på livestreamsen. Jag bara fyller på lite utav den röda. Och att ni tycker att, åh, det här var fel pensel. Vad använder jag den till? Ah, ja, det kändes inget bra. Nej men du vet, att verkligen uppmuntra både er som företag men också er som privatpersoner att ni får inte köpa några kalendrar till mig, du där hemma, utan företagen själva. Jag köper givetvis en del, eller mycket säkerligen själv, men jag hoppas verkligen att efter alla år av gratis reklam för dessa företag så är det faktiskt dags, och det säger jag med handen på hjärtan, det är faktiskt dags för företagen att ta lite ansvar för att ni har fått 100 000-tals visningar helt gratis av mig. Send me your calendars. Och om ni skickar dem så kommer jag att öppna dem i livestream. Så säger jag bara. Vi går in med mitt rouge nu innan vi går vidare. Och jag vill också säga det är upp till företagen att det skickas kalendrar. Jag kommer såklart att ta mitt vanliga ansvar och reka och fråga er och ha polls och allting. Men livestreamen blir ett sätt för företag att se. Någonting annat som kommer vara skillnaden i år är att jag kommer att tillåta betalda reklamsamarbeten i samband med adventskalendrarna. Det betyder alltså att adventskalendrarna går att köpa en plats på min kanal. Jag vill dock vara, jag kan inte vara tydlig nog, de kan köpa en plats där jag garanterat kommer att visa adventskalendrarna för er, men jag kommer aldrig att säga att jag tycker om en adventskalender som jag inte tycker om. Det går inte att köpa min åsikt, det går inte i ett vanligt betalt reklamsamarbete och det går inte heller, speciellt när det kommer till den allra viktigaste delen för oss och mig och er, nämligen adventskalenderperioden. Varför? Därför att jag förlorar väldigt mycket pengar på att inte öppna
öppna 120 adventskalendrar. Många av er kommer säga, men skiter väl vi i. Och det behöver ni, skit i det då. That's fine, you don't have to. Men jag förlorar, alltså handen på hjärtat, hundratusentals kronor till mitt företag, de är inte nödvändigtvis mina pengar, men till mitt företag för att jag väljer att inte göra den mängden content, jag behöver en större pensel bara, som jag brukar göra. Och det betyder ju givetvis att jag vill öppna upp den möjligheten. Så att det kanske blir några, det kanske inte blir några. Vi får se. Bara så att ni vet så är det en möjlighet. Utöver det så kan ni som vanligt stötta mig, som alltid, nu kör vi carefree, genom att använda reklamlänkar under alla videor som har en reklamlänk. En reklamlänk är alltså en länk där jag tjänar en liten kommission på att du handlar. Och de kommer finnas under alla kalendrar som har en sådan reklamlänk, precis som vanligt. Och ingenting har ändrats, mina åsikter som sagt kommer aldrig kunna gå och köpas. Men det ger du ett möjlighet att kunna köpa sin plats, sin garanterade plats på min kanal. Så låt oss helt enkelt sammanfatta adventskalenderperioden 2024. Jag kommer öppna adventskalendrar på min kanal i år. Ni kommer att få mer än tillräckligt med videor så att ni blir nöjda och verkligen får så mycket underhållning under hösten. Utöver det, lugnare veckor, så kommer ni precis som vanligt att få normalt content. Och jag ser också fram emot att inte ha ett hål utav 3-4 månader där det nästan inte är något vanligt content på min kanal, utan det kommer blandas in en hel del vanligt content. Vissa veckor kommer det vara mest kalendrar och vissa veckor så kommer det kanske vara lite blandat, och vissa veckor när det inte har släppts några nya kalendrar så kommer jag att ha vanlig content förhoppningsvis redo. Utöver det så har vi livestreamen sen måndagar 19.00, det kommer finnas evenemang ni kan liksom trycka notis på, få påminnelse på och så vidare här på YouTube-kanalen. Vi kommer öppna kalendrar ihop, ibland är det pyjamas, ibland är det galaklänning, och ibland har vi en kopp te och ibland har vi 2 flaskor vin. Och jag hoppas att ni kommer ha skitkul med mig, jag kommer tävla ut massa saker från kalendrarna. Vi kommer ha mycket mer interaktiv tid ihop, vilket jag har längtat efter och kan inte säga nog hur mycket jag liksom har försökt hitta en lösning på. Och givetvis så kommer jag uppdatera er precis som vanligt, ni vet, med bra erbjudanden och så vidare på min Instagram, du vet, när det är kampanjer, rabatter, you name it. Inget sånt kommer förhoppningsvis att ändras. Och jag hoppas att ni kommer att tycka om adventskalenderperioden 2024 och att ni inte känner att jag typ skippar saker eller typ så. Men jag har varit väldigt öppen med min ångestproblematik i väldigt många år. Jag har väldigt mycket ångest och har haft väldigt mycket ångest i stora delar av mitt liv. Och den ångestspiralen som jag har varit nere i senaste 2 åren, men som definitivt har blivit värre sista året, är någonting som jag har väldigt djup respekt för. Och är inte intresserad av att gå in i väggen eller gå in i en djupare depression och så, utan jag känner att jag måste ta det här beslutet för min skull, och därför också tar jag ju det här beslutet för er skull. Jag tror som sagt att ni har märkt att min gnista i våras, alltså jag älskar mitt jobb och jag är aldrig fake mer, men jag har också varit väldigt tydlig med att jag tror att ni har märkt att min gnista inte riktigt har varit där ända sedan förra adventskalendersäsongen. Och i år ska vi ta tillbaka den här kalendern, den här, eller kalendersäsongen, det här, den här kanalen och den glädjen som jag vet att den här säsongen ger så många utav er. Och jag hoppas bara att ni är så jävla taggade och inte blir arga på mig för att vi gör saker annorlunda. Jag hade inte kunnat göra någonting utan mitt jobb. Jag hade inte kunnat göra den här kollektionen, jag hade inte kunnat göra mitt jobb eller någonting sånt utan er. Så jag hoppas att jag har ert stöd och att ni vill titta på adventskalendrar. Precis som vanligt, de kommer hetsas fram, jag kommer vara först på de flesta. Du vet, sånt kommer inte ändras. Det är mängden, inte sättet vi gör det. Och med det sagt så ska jag faktiskt idag, nu, gå och pynta min gran. För att jag vet inte om jag precis ska åka på semester när ni får den här videon, eller om jag faktiskt är på semester. Men jag ska plocka ordning min gran och klä den till bakgrunden av mina videor, så att när vi kommer hemifrån Rådos så är vi redo för adventskalendrar. Och jag kan också säga det att vi är då snart på Rådos, eller är på Rådos nu. Och när jag kommer hem, då blir det vloggvecka, för jag och Fredrik har packat ner kameran. Så vi kör en riktig vloggveckestart på hösten. Jag hoppas att ni tycker att det ska bli roligt. Och tack så mycket för att ni tittade på den här videon.
Hoppas inte jag är för tjatig om samma saker. Och hoppas att ni gillar den här looken. Som sagt, är ni sugna på min kollektion så finns det länkar här under. Och jag älskar alla looks och allt ni gör med den. I'm so proud of it. Och jag är so proud of you guys. Och jag är så taggad på adventskalendersäsongen 2024. Mm.